Jag undrar, området vi befinner oss i nu. Mm. Kan det vara så att jag kan typ bli av med mina fälgar om jag inte liksom, om vi inte har riktigt bra koll? Eller är just vi, det här är området vi... tror jag inte är jättefarligt att stå i faktiskt. Nej, okej. Okay. Det här är ett safe område helt enkelt. Det här kan man säga, ett safe hood. Ja, men å andra sidan, du hade ju inbrott här i det här hoodet. Mm, där du bor ju faktiskt här där vi befinner oss. På tredje sidan fick jag tag i alla de som gjorde inbrotten och de bad om ursäkt och sa att det ska vi inte göra om. Nej, jag fattar det. Det är många som retar sig och stör sig på dig. Och det skulle uppmana till att liksom vilja kränka dig rätt regelbundet. Jo, det är många som lägger ner ganska mycket energi på att göra det. Ja. Vilket jag tycker är ganska roligt. Ja. Jag tar det som en komplimang. Gör du det? Alltid? Ja, nästan faktiskt. För jag tänker så här att jag tycker saker. Mm. Och om du som politiker eller annan tyckare tycker saker som ingen annan stör sig på. Mm. Då tycker du ingenting. Då tycker du oväsentligheter. Och om jag tycker saker som väldigt många är så här, men vad säger du för någonting? Mm. Så är jag någonting på spåret. Jag fattar. Och det tror jag är bra. Jag tror att det, ska du säga något så säg gärna någonting som har någon innebörd. Ja. Du framstår ju lite som en bad boy. Ja, ofta så blir det lite den vinklingen. Men har du inte varit med och skapat det lite själv då? Vissa saker får man... Det finns ju någonting som heter skyll dig själv. Mm. Och i vissa fall, ja. Men du, apropå Robinson där, var du runt på massa sådana här barturnéer då? Nej. Om bara du och jag umgås och du bara, du måste lyssna på Iron Maiden. Ja. Med stor sannolikhet så kommer jag till slut också börja acceptera och tycka att nej, men det låter ganska bra. Ja, ja. Eller ditt beteende. Och vi smittar av varandra. Liksom. Ja, jag och fattar. Ju större gruppen är ju mer smittare. Men jag tänker så här, Martin Melin har ju faktiskt suttit i den här bilen. Mm. Han har ju också varit med i Robinson. Han sa om han och jag skulle hamna på en öde ö, bara han och jag då såklart. Mm. Så skulle vi över tid förmodligen ligga med varandra. Och det här för måste att det nog... Du vet liksom... Nej, så smittar det inte. Nej, så smittar det inte. Nej, du vet vart jag är på väg. Ja, verkligen. Ja. Och om du skulle fråga mig, oavsett hur många öar och hur tomma de skulle vara, så kommer vi aldrig någonsin ligga med varandra. Är du helt säker på det? Så som är helt säker. Hur kan du vara... Det är ju inget fel på mig. Tycker du att jag är helt oattraktiv? Fullständigt oattraktiv. Varför då? För att jag tror att du är hyfsat medveten om det här med sexuella läggningar. Mm, jo då. Jag är jättehetero. Jo, alltså jo. Så som är väldigt, väldigt hetero. Ja. Och för att jag ska tycka att du är attraktiv på ett sexuellt sätt så då behöver jag ha en ytterligare dimension i sexualitet. Jag fattar. Och den är inte där. Nej, men jag är också hetero, men jag kan ju fortfarande tycka att du är snygg. Liksom. Det är en stor skillnad till attraktion. Attraktion är något helt annat. Att tycka någon är tjusig eller snygg, det kan man göra. Så vad är jag då? Tjusig eller snygg? Ja, det är svårt att säga. Jag ställer sällan inför dem. Men jag skulle nog säga att du har lätt för att få tjejer. Okej, du vill ändå inte riktigt svara på min fråga, tjusig eller snygg, utan... Men det är så svårt, så tjusig är ju lite, då behöver man liksom styra upp, men nej, jag tror nog att du faller nog mer under. Du har tjusiga briller, men jag tror att egentligen så är du är mer snygg än tjusig. Ja. Färgar du ditt skägg? Ja, det gör jag. Ja, men om du skulle se ut som mig, då skulle du må fysiskt dåligt. Tänk på elakt det hade varit om jag sagt så bara, ja fy fan att se ut som dig, det hade inte varit roligt. Nej, men du har ju sagt att jag var lite snygg så jag kommer inte gå på det i alla fall. Ja. Men i videon kändes det som att det var lite så bara, nej vet du vad, jag glömde klockan liksom, jag går och käkar en ny. Jo, det kan ju vara på flera olika sätt, bara för man gör någonting hyfsat. Spontant så betyder det ju inte att man behöver göra någonting korkat. Nej, jag fattar. Så i det här fallet, en klocka för 2,9 mil. Tror du, Jan, är en bra affär i slutändan när du kan sälja den för mer? Man ska inte säga jag vet att det är på det sättet. Men historien säger med all tydlighet att de här modellerna som jag jobbar med har under tid, alltså till och med varit bättre än börsen i mångt och mycket. Folk som tänker och tycker att du flashar mycket. Ja, de har alldeles rätt. Ja, okej. Okay. Man kan inte ha typ en så här närmare 400 grams guldkedja runt halsen. Man har inte det. Bara. Nej, men du har det nu. Men jag köpte den. För att jag visste någon... För jag har gått och suktat på killar som har vågat ha den. Alltså, det där är så atsikens fult. Mm. Det är så vulgärt och bara så här, inte snyggt. Och dit vill du. Och den köpte jag. För jag hade alltid varit nyfiken på hur det är att ha en sån. Hur är det att ha en sån då? Nej, det är ju verkligen skitfult. Så jag får ju ha den när jag typ när man ska gå på
maskerad eller när man någonting sånt där, men den är ju kul att ha grej. Det är en jävla dyr maskeradutstyrsel får man ändå men säga. Cool. Ja, men cool. I maskerad hänseende. Och ful. Cool, ful ja, och dyr. Ja. Jävla dålig kombo alltså. Ja, eller? Jag har gjort två stycken dåliga affärer. Det var min första Lamborghini som jag köpte. Den höll jag också alldeles för länge. Den förlorade jag jättemycket på. Och min Rolls Royce gjorde jag också en felbedömning på. Den förlorade jag på. Alla andra bilar har jag gjort bra affärer på. Okej. Och du har ju en Lambo idag. Den står ju här borta på ditt, utanför ditt hus. Mm. När varvade du senast Lambo lite extra för att impa? Ja, nu har jag inte hunnit nu på morgonen. Men det kommer snart ske. Men garanterat igår någon gång. Ja, det är så. Ja, så jag är så torsk på motorljud så du kan inte tänka. Vad tänker du att andra tänker när du kommer och varvar din Lambo här i Norrtälje? Att jag är extremt barnslig, till viss del pucko, ja. Aldrig växer upp och så vidare. Ja. Så skulle jag själv tänka. Ja, det var fan spot on det där. Mm. Men skulle du säga att du ofta får höra att fan, efter folk har träffat dig, fan, du var jäkligt mycket skönare än vad jag hade tänkt mig? Ja, det måste jag säga. Ja. Det kan jag tänka mig. Jag kan tänka mig det. För jag känner ju det nu. Vi har ju inte träffats jättemånga gånger. Nej. Och jag känner det på den här korta stunden att jag tycker mer och mer om det. Jag kommer fortfarande inte ligga med dig. Hur du än beter dig. Jag är så säker på det, Anne. Ja, vi är inte klara än. Du har ju en vana att säga, så var det med det. Tjena, tjena. Ja. Kan du bara säga det så vi får höra det. Så var det med det. Tjena, tjena. Ja, lite uppspärrade ögon också. Har du sagt det någon gång efter lite lördagsmys med frugan? Så var det med det. Tjena, tjena. Jag lärde sig inte mycket av det första vi pratade om. Jag skulle väl aldrig i helvete någonsin disrespektera en person som jag älskar över allting annat genom att relatera till någonting så privat. Nej, jag fattar. Nej, men då var vi väl klara här då, Janne? Ja, tack. Hej. Vem är Sveriges snyggaste politiker? Det var en väldigt, väldigt svår fråga. Det är inte speciellt svårt att vara det, skulle jag väl säga. Nej. Jag är beredd att hålla med där faktiskt. Men du, för oss som aldrig liksom hänger i riksdagen där du har hängt, liksom, händer det mycket sjuka grejer där liksom, som man gärna skulle vilja ta del av som icke-politiker så att säga? Ja, men det skapas ju väldigt mycket relationer förstås på ett ställe där människorna bor över. Det är ju som ett... Människorna, väldigt många av de här har ju övernattningsbostäder i riksdagen. Jaha, och de har egen restaurang där man kan dricka brännvin. Ja, jag fattar. Du menar att det ligger så mycket där då? Jag tror att människor skapar sociala relationer som kan falla ut i det du hänvisar till. Ja. Jag har många bögpolare som jag verkligen gillar. Mm. Men jag är också tydlig med att kör ditt bögrejs. Mm. Det är kul. Så allt det du gör som du tycker om och mår bra av, kör. Såklart. Men jag kommer aldrig ligga med dig och jag börjar tafsa på mig så precis som jag tycker att tjejer ska göra så kommer jag bryta fingrarna av dig. Ja, det är så. Ett litet tafs, då bryter du fingrarna. Ja, kanske att jag inte skulle bryta av fingret första tillfället. Nej. Men jag kommer nog ta i fingret och säga, gör du där igen, då kan jag bryta av dig fingret. Och då kommer jag bryta av dig fingret vid andra tillfället. Ja, jag fattar. Så en kraftig markering där. Vilket jag tycker... Och den ska gå åt båda håll, verkligen, såklart. Oavsett om det är en kille eller tjej, vem det nu må hända vara, behöver ingen någonsin gå med på eller ställa att om någon tafsar och man säger ifrån och de inte slutar tafsa, ja, då ska fingrar, då brytas. Bör man säga ifrån. Men då kommer min naturliga följdfråga, har du brutit något jävla finger? Jag tycker att vi går till nästa fråga helt enkelt, ja. Preskriptionstiden på bryta fingrar och jag är otrygg, så jag är väl... Du vet inte riktigt hur långt bak det sträcker sig. Nej, jag fattar. Men en sak är säker, här blir inget brytet för jag har inga. bra. Jag tycker det är härligt när jag får dig att skratta lite. Du är ju väldigt sammanbiten. Ja, jag skrattar ju bara när det är kul. Ja. Det är det som är skillnaden. Det är inte för den här stunden, vi ska inte prata om mig nu. Men, men... den där gjorde det ändå bra, för den där blev lite så här... Inte ska väl jag. Inte ska. Du skulle aldrig göra så. Nej, det skulle jag inte. Hur skulle du göra?
Jag väljer att inte göra något det. Varken säga eller man får ha sin egna grej. Ja, det får man ha. Det får man ha. Alla grejer. Så länge du mår bra i så. Ja, men jag tycker om att bejaka min lite. Jag har fått höra det länge. Jag är lite feminin så där. Ja, men som sagt, vad man än gör som man går igång på själv och som inte skadar någon annan, kör hela racet. Ragga folk på dig på krogen. Människor är artiga mot mig på krogen och det uppskattar jag. De raggar på det alltså. Att folk är artiga, det tycker jag om. Mm. Och om någon har ytterligare intentioner i det så gör de ingenting. Nej, för du bryter fingrarna av dem om de försöker. Nej, men alltså, att all form av positiv uppmärksamhet är ju snällt. Alltså att en människa som skulle ta illa upp för att den personen blir raggad på, gör det också något fel på. Mm. Alltså det är såhär, men gud vad jobbigt det var här, för här vill alla bara vill tycker jag är snygg. Bara, men kom igen. Jag gillade det där röstläget. Jag gillade det röstläget. Det. Ja, jag tyckte att det funkade för dig. Det tyckte jag. Ja. Så jag ska köra så hela tiden. Kan du inte köra så här? Så var det med det. Tjena, tjena. Kan inte du säga en sån istället då? Nej. Jo, snälla. Så var det med det. Tjena, tjena. Det är det här jag menar med den här sociala smittorisken. Ja. Alltså du får ju, du är ju så pass socialt rolig så man går ju ändå in i, nu var det ju, du var väldigt nära. Nu var det ju nära att jag gjorde som du sa. Ja. Och jag tänker först att du kör din nära Sydney-grejen och sen ska du få mig att säga att låta som ett fån in i telefonen också. Ja, ja. Nej, den där går fan gränsen. Där drar du. Nu sår jag också. Helskotta. Hörru du, får jag nu lukta dig under armen? Ja, självklart får du inte lukta mig under armen. Nej, självklart inte. Nej. Inte ens en sån här liksom bakom glaset? Nej, men verkligen inte. Det är också en sån social dysfunktion, så gör man inte. Nej. Det är min grej, Anne. Alltså det är min grej. Det är liksom så här, Christian Lok, arga leken. Björken, lukt under armen. Okej, men då måste du hitta någonting nytt, för det är inte friskt att lukta folk under armarna. Folk tycker det är underhållande. Ja, men då är ju, det är den lilla delen av människan som är fortfarande kretin. Eller som kan förvandlas till kretin. Fattar. Kör vi armbågen då så här då? Eller vad gör vi? Ja, du gör precis vad du vill, men vi luktar inte under... Det jag får göra vad jag vill. Ja, det får du göra, så länge det inte går ut över någon annan. Nej, så nej. Kör din nej, grej fattar. Bara. Ja. Janne. Nu sa jag Janne. Tack. Mm. Tack. Så med det. Tjena. Nej, det måste vi ha rent. Mm. Tack. Så med det. Tjena.